BF nummer 3, forma minuter är 0,25 timmar. Så vi tänker på timmar och minuter. Så har vi 60 minuter. Är lika med en timme. Så 0,25 timmar. Det är samma sak som en fjärdedel av 60 minuter. Så har vi en fjärdedel multiplicerar med 60. Så har vi 60 dividerat med 4 egentligen den där. Så har vi 1 där då och sen 2 där. Så har vi 20, 15 minuter. Ni behöver inte göra den här till och med, därför 0,25 är en fjärdedel, alltså en kvart av en timme. Det skulle komma automatiskt 15 minuter, men jag vill bara visa varifrån kommer dessa automatiska grejer som sitter i ryggmärgen.